Titta, här är till dig, Emily. Från mamma och pappa. Tack så mycket. Nej, nu var det lite fel igen, tror jag. Ja. God jul, farbror Åke, önskar tomten. Nu står det. Du har bytt lappar på paketen. Ja, det... Vad kan det här vara? Va? Spännande. Fan, vad lågt. Göran, det är inte lågt. Det är inte jämfört med det här från Glocalnet. Just det. Det är lågt.